12.03 i matte 1b och 12.05 i matte 1a. Om ser här 9 minus 5, eller så 3 och 5 är lika med 4. Vad blir det? Är lika med där, inte sätta. Vad blir det? 5 subtraherar med 9. Så har vi. Den här betyder att vi har. Man tittar på tallinje. Så vi har 9 här till exempel. Vi subtraherar med 9. Med 5 betyder att vi ska gå 5 steg till vänster. Men om vi har 5 här. Vi ska gå 9 steg till vänster. Här hamnar vi i 4, men här hamnar vi i negativ 4.